Hei tid, så det atter her ved en nødgen parti av Gjersta Mål, og vi det Anja Hansen som teker seg av opptøket og redigere, og så det Ronny Petersson som teker seg av til ljøtekniska, og så vi bare Paul Ferre og Daniel Adol Jakobsen. Og Gjersta Mål til alltid interessant og spennende for åkken på våre gosser, at vi gikk ut fra tog som ligger overast av Gjerstan, og så for å spørre Paul Atre det hva det ligger overast av Gjerstan til hånden det. Ja, det kom, kan man säga att det kommer sig själv om? Det kan man inte, ja. Det kom, att det för också med det här, kunde ta som halte och antan. Kunde ta som är så bara öjliga målsättningarna. Anna var dömt vid Kristeldejan och Golgata. Och hit var sett i stegen 4 vid upprösten, ansvara. Prata om dig till Antans lov samman. Vi god det, ja. Ja. Och jag tänkte på detta stället i Rambrand 6. Från så att kväll skulle vi ta sia. Alltså det kväll skulle vi sia. Skulle vi hålla fram med synden för jag nöjen kan vara till större. Men jag sa, vi som gör dig från synden. Hur skulle den liv i henne? Eller vita till det att allt vi som döpte är till Kristus Jesus. Är det döpt till dig hansara? Vi tar griven vid honom. Vi tar på någon till dejan för att anså Kristus var röster upp från dig. Vi tog färsens så skulle östen vi leva nytt liv. Då ger vi sammanvaxen vid han vid lyckan deja. Skulle vi östen vara att det var lycka i uppröst. Vi vet ju detta gamla människor var krossfäst vid honom. Fyra syndalikan skulle vara danses. Så vi inte långt skulle tjäna synden. Ganska stäcka bara här först. Ja. Det är att det är avslappande förhåll i ödlon hässon sammanhängen. Här är vi ösnö till att vara döpter vid vattnet är in i myntene. Men det är bara till att det är näka som i mynt talar om det som hände ta Jesus Kristus tog av sig sin tamsen som bara han vurstar. Och jag har ofta vet attor till hans det här verset att och i dig hans vatten och döptor han och ena bror vann och fast och äkta bante alltså hon vånte ner till han det här mynten här som han sa dig är uppröst myntar för jag så om det är väl då. Ja. Jag husker om ett som jag kanske har nämnt också, jag vet inte här, men som nekvånarens kom till mig och i eisen här som sammanhängsna. Till det och i det dagliga tillvärende tjåkon. Här brukar vi nog sådana symboler som vi inte akkurat husker om att det är symbol. Det blir ofta så livande för oss att till dömes så kunde vi så vi täcka färger, så kunde vi skriva färger. Men det är inte visst att anker som har ett helt annat skriftmål, eller skriftutgave, skrifttecken, att det skilja F-Ö-R-O-Y-A-R. Det vet inte vad det ständer. Men så har vi ett symbol för färger som allt skilja faktiskt. Eller kunde komma till att skilja till det sådär. Och det är märkesjåken. Det förska flatja. Det är och kvart land hever sitt märke, men det är en symbol. Och jag också om ett annat symbol som nästan är för vi har kvarvan nu. Det är pengasedlarna. Ja. Alltså det är ju i sig själv är det ju bara papper. Men för åkon att bruka är det öjla dyra bära. Det var ganska mera förr att man blev imponerad av att söka störst pengabonte till dömesa. Det var ett öjle, man visste att hade ombord ett öjle vir, ja. Men i botten och grund så är det en pengasedel ju faktiskt bara ett symbolist, ja. Det var inte man kan säga bara, att det vittnar om näka största. Och så lär such är eisne nekvasne här som lömmes brevbroding eisne. Att vi kunde göra för faktiskt för makten och myndläge och det hansara. Det är Jesar, det som var vapnet emot sint och myskri och allon toja. Och så är det ett dopren som talar detta här omedeliga kraftiga som du akkurat har lyse.
at vi griven vi honom, vi dåp noen til deia hansara. Og så, det som så fer vi her, det at vi jo dei vi honom og tog vi av grivene, og så ryser vi oppatter. Og det vil si at tar vi så færre og i jøgnene, jeg vet ikke om jeg kan si nesten det tronka post, som grøvene, og det ikke den fysiske likhammet som det det andalige, det sinta likhammet, som grive, og forever lade etter og i grøvene, ja. Men Jesus ryser oppatter til et nytt liv, og vi reist oppatter vi honom til det nytt liv, ja. Og dette her har vi jo, det som at symboliserer alt dette her. Men sannleggen og at det her så avmetelig viktig for oss, at vi får fatter i, han sier i 3 verset, at Paulus så opptidsen av at opplysa deg, tog sier han, eller vita til det ikke. Altså, at alt vit som døpt ja. Og det alt døpt som han tåser til her, det ikke ivast ja. Men det alle vet ikke hva det går ut på, hva det innebærer til at de blir døpt til Kristus. Og så 15 vers sier det at du vid samanvaks som vi lykker deg. Ja. Skulle vi også være til vi lykker i opprøst. Og så sier han det til satte øren til satte kapittel om at vi vet jo dette, som du nevnte, at gamla mennesker var krossfest vi honom, for jeg synte likam skulle være et lunches, så vi skulle ikke langkort tjene syntene, så vi tar noe deir rett forstått fra syntene. Altså det utrolig, jeg hoksa han da verløykan, og i antannas. Ja. Så jeg alltid ikke nekakaken, sier han noe glattbrana, og Jesus sier også til ikke nekakaken, årene jeg har tala, og ante og og loiv, altså. At det var flott i ordet, deia og inne loiv. Deia og i halte noen, som jo ikke akkurat hetta likam, altså. Det likam jo ikke endelig halte, til det halt likam, men halte kjalt avbaudaligt, altså. Og du først ikke neka som kan bara som kan förbättra det. Alltså det inte sånt det gamla snackar om för att han var förbättrad över det. Ja ja. Och tar man till ofta smöjlas så tror jag. Vad det? Det är möjligt att vara förbättrad över. Tror vi vara fått av nutchen. Ja. Och vi har fått till att vara hansara och i allt för alla över. Och vi har fått i antan. Att det väl framför mig så det sista dögnet alltså. Hur det ja? Och sannolikt det han att det antan och sammanväxt för Kristus vill kunna deja så halt det väck. Och han har stoppat i antan så det ju i antan och samma vi honom. Och i alla över och kan angat inte vara det. Akkurat. Du tog om att här är vara förbättrad, va? Ja. Och det faktiskt akkurat överst. Ja, akkurat överst. Det som man säger här. Han lägger hållt så näkva så. Ja. Det gamla människa att det för i grövna. Ja. Och så det tror att det inte det nyttar inte lappa på det gamla. Nej. Det man hörs det uttrycket att man talar om att sminka lojka. Det ofta kanske en rockskaper som öliga ljoter, men så rör man att sminka om man och det kan till döms vara det ja. Och det nyttar inte. Det är ju verkligheten. Och verkligheten han att det gamla fullkomliga kassera. Det man har nytt till. Det var det som Jesus tog sig vid Nikodemus att det är att föast av nutjon. Föast av våra fatter omanifrån. Och det är nytt. Det är ångan för åkara vidkommande väl för ta nutja. Så det är ena för alla. Våra fatter. Ja. Och ta vid vad ett liv bär vissar här i tillvärlden, ja.
Og Øysten husker meg til hvordan underfullt at være fire tog at være Herren sier vi og konfetrar oppfastret bøttikere og i tykt og amen en karran, sa? Og livet som et elsker bad, til å si at det bad som vil tykta, eller som vil oppfastra og i tykt og amen en karran, det den bare kærlønge som ligger attanfor her. Det ikke vi korparlige at være gjort til næka, at det vil gjort lunches som vi sier at man vil eimøyre mennesker. Det vi skal bare møtsatt. Jeg har også nettopp akkurat hatt det samband med det her, at somme ting kan være så rævlig ringt omdøme og i ørene av mennesker til det høyre av oppfostret av tekst og anvendt herrens. Men jeg har bare høstet det aller beste vi har vært til. Og fikk jeg vite enda målen av mer, som enda fetrene skjøtt, ta i to lojen til det som Herren vil ha til å være. Og som vi som foreldre sett til at arbeider vi, så vil det det lukkelige som mennesker gjør. Og det må jeg bare gjøre nå alt annet. Ja. Lengt alt annet. Ja. Hvis vi tar ut det naturlige løvene, så har man dømer om bøten som blitt vaksen, som i den grad kritiserer foreldrene kjasser, faktisk for manglende tikt, eller oppfostran og velleging og alt og i kærleika sjåvand, ja. Tui at de har vært iverladet til sjåls, og de makta bøtten ikke. Bøtten makta ikke til å være klare til sjåvand. Og man hever hørst om at det har gjort det rønter, vet du, før, til å komme særlig fram og ta i sørste trusjen, ganske særlig å ta kulminere det, og nå skulle jeg prøve det av. Men det var ikke suksess. Det var ikke suksess. Det kan det alltid ikke være. Nei. Og tog at du leser om det her at vi er oppfostret av foreldrene og i godt sted. Altså oppfostret av tøymen og i sted Kristus her. Til å være til mennesker som du født til å være. Altså ta kryper det mot hjertet. Jeg husker seg at det skal være til. Men du opplever at alltid allikevel alle tøyene øvensøkt inn av andene. Det gyrnes mot de andene. Ja. Og det gyrnes tøy til færsen vilja vi her som personer som det ganske fikk fyrre. At det er utrolig holdtakende mynd. Ja, det er helt visst, og som du leser her, du jo samme vaksen vi lykker deia, skulle vi eisne være til vi lykker oppreist. Vi vet jo at gamla mennesker okkar var krossfest vi hånd, og fyr at synda likam skulle være et åndsje, så vi skulle ikke langt tjene syndene, tog tann og deier rett og stjørt fra syndene. Vi nå dei vi Kristus? Tryggva vi eisne. Og han sier han, tryggva vi at vi eisne skulle liva vi hånd. Vi vet jo at Kristus etter å være risen opp fra hinn og deia, dør ikke mer. Deien ræver ikke langer iver honom. Tøy, deia søgn døy han eina fer 4 syndene, men løvsøyt liver han 4 gode. Og så det til spørningen om hva gjør vi hetta? Hvordan får vi til virksamt her av hjørne, hver vi vet ugjøsne her likamlige likamnon, som knytt til, eller halslikam knytt til ta jørska likam som såleisne, utan så, at vi gjør, som han sier her i vers 11, at såleis skulle eisen tid rakna tikkum, som deg fra syndene, men livande for god til ui Kristi Jesu. Og hette ikke bare teori etter. Hette nekk meir enn det, at ta vi gjør hette her, ta færa vid kraftene ui tøynudja løyvnum. Men hver må liva sutt løyv saman vi herran,
jag får bara bestämma över Daniel. Hur han ska vara och reagera. Och det är ju inte alltid och värre än så att den andaliga reaktionen slappen fram att fista. Hon leder alltid bo i ett så här i verkligheten. Det naturligt kommer först. Det vet jag från Korinthbrevnen. Och så det andaliga. Och så är det eisne i verkligheten. Og jeg var så utfyrir einarje hending i morgon, ikke nek ekvislis, slett og ikke det, men hva så hoksa i attana? Så jeg ser en anmenning av neten fra en som har skrivet om etter, hvor så vidt, og jeg ser nøye vandringen som han sier, hvor så vidt leta til naturlige reaksjoner litt, fire at leta til andalige reaksjoner slipper fram med. Og jeg må bare si akkurat som jeg var helt ærlig, det gjør de ikke i morgen, og vakna ikke for 18 nå. Det er ikke så løsning at det var noen skæge henter, slett ikke, men jeg bare tenkte at, ja, ok Daniel, en affær, så var det ikke den helt rette reaksjonen. Men det som jeg så er så glad for, ja, at stegen 4, man så fer i Kjattlar, som jeg vet at de gjør det nekk av 4, og Arne Kiltia der, og som eisen nekk tryggvande mennesker gjør at de fengar seg selv ui en forkjærstet reaksjon, så kan man gledast til at det er sånn døy han ena fer for syndene, og at det her og at det her som man sier her, at om synda ligger her, at vi vet jo at gamla mennesker akkurat var krossfest, det blei krossfest vi honom, for at synda likam skulle være til åndsjes, og det er til åndsjes, så vi skulle ikke langer tjene syndene, ja. Men vi må selv aktivere oss til at velja det nødja løyve til. Altså, atlan dagene, atlan samlan dagene. Ja, det släpps ikke undan. Nei, det släpps ikke undan. Så tverfor har herre mynt meg øyn det i mun og løyve. Velja størst. Men jeg har jo også med til det. At det er øyligt hvis jeg alltid sikrer og i tog tann deg i meg. Og jeg har jo for sovet bestemma meg. Det er noen av krar så igjen, men det var ikke så veldig nek. Da begynte jeg jo i 94, da er mamma døye, og her la så en kona sammen med mamma. Og så mævren vidt jeg nek, og jeg har andakte ved bavon, og bare døye, det samme året. Og det var veldig kjølsamt. Så var det til en gjerne for å være etter 95, og tala i, og nå er det som er her. Og jeg først så pratet med den gamle mannen, og han ble så rørt at han klarer ikke å svære mer. Og for å gråte, og så kvarva han. Han får til hus. Og jeg har jo omkant haft det så løs at jeg også lunch om det, men jeg undrar seg over det. Her må okkur vera som ligger 18-4. Hese mævren, han fer så til hus, og ta først han gjør til han kommer til hus. Han var gammal væran. Han sier jo i hesten som han har skrivet til mig, han visste ikke hva sier alt. Til skrivet til han som taler i ta i tantan mævren for det grever. Men døtteren visste hvor det var. Ja? Så hon tog så han døde ta søst i 15 og alltid. Og hon tog så og var til brevet inntil det. Det måtte være om 2000 og så er det. Fortell meg en hater det her jeg var kommet at jeg tar brev fra pappa sin. Og det var skrivet til han som taler i ta og ta. Jeg sier, ja, det er det. Og det må jeg si at det fikk meg akkurat opp av tidtratt. Det er akkurat godt måtte det være. Og så fører de inn etter som brevnen. Til hun bo i havn, og så fører de inn for å komme til han veien, fører inn etter brevnen. Og et mest er vi her som vi gjør noen iver. Vi kapitulerer altså, selv. Og tog at vi sier fra oss så utrolig rydgjømme. Vi har vært trosk, ja. Og her da man var vel at det er tykt og anvending karrans. Altså, det er ikke det. Det er nekko i skriftene
att älska tikta. Han skriver inte älska tikt. Ta vi tronja till det. Det är faktiskt så näck av det. Jag vet att det är väl alltså inte vanskligt att få oss vi. Ta var yngre, ja. Och ta så läser brevet. Ta säger han till att han blir om skilta, han klarar inte att svära mer. Tog att han blir så rörd till han huxar om sina kano som i 8 år gör det tar hem till en himmel. Och så flott han in i himmelen. Och nu har han bara att ha glädjen efter att komma hem här som han var. Och tog till hans lojvars läkt Ronny, ja. Ja. Och jag huxar om detta brevet, alltså hur så verkligt det var. Och kvoi Herren lät mig få detta brevet. Ikke lengt att han så blev soneren sjukor, han som äldste soneren, så är som samma man. Och jag får vita att det och jag får avhitan om av vitsan. Men gör det inte på en vägen. Ikke för en ögna för när och han kom att och han är runt och finns hållt så bäst. Men det bara att han vägen att hästner han skulle dodga. Och så hända morgonen, det var utan notterna, att jag vaknade och du ska visa han i morgon. Tar ordene då. Och du ska brevet vi. Och jag säger så vi kommer in att Annika att kvar brevet. Och så sa ni att och han är så väl och lite efter brevet och funnit och lagt så. Så det är vakna nu är brevet här, så det. Och jag är för så upptolja och det kan mig till affären. Och så kort det till hem tja här som är i bo. Och för innan spelade efter honom, han bor så inne av här. Och när han var landsjukros. Och detta var så soner hansara som säger detta. Men när jag så kom ut av bilen och åkte ner av brevet så tänkte jag borde få in och lista för sonen. Det var sig Abbason som skriva det. Ja, Abbason. Appen skriva det. Ja. Och så får det en ansjukros, jag vet inte mannen. Och alltså hur det hände att alla händingarna som var involverade och i hesa ögon. Det är ett ontor. Du upplever det att för det första blev du lite skaft till en annan som är samma förnamn, inte samma efternamn. Och det var bara inte lite allikevel. Det här var ösne sjukor och tar var hesa visandena som han fick från Herren. Och så kommer sjukvårdsassistenten in och kärrar sig om att det är fältasjon är just. Då hin med åren sitter det här som det är uppgärstavn, ja, sant? Allt ut alltid, ja. Jag ser nog att du lagt mycket skaft. Hesen han är grävor och han tar gott igen. Och så vill jag lagt in till hin. Och så ser vi hämta ner att och man visste ju inte brev på när jag skriva att han har mamma var dig och ta. Ja, han har hört om det. Men han har inte sett. Då döttren här i värvet. Och så ser jag hävt och när jag med att jag ger det att läsa. Nej, det är inte med. Men samtidigt händer det att en helt unge drankor kommer till landet i en sorgen. Rottställe och han är brott i böjne. Och vi snackar med att han var något släkt och snett. Vi med alltid att det var gifter inom familjerna, tja honom. Och han har ju så att tos vi hämtat drönchen. Och så tar han för trillande ut att nu kommer en annan gammal med över. Och i Rottstaden, han blev trillande in och sätter här uppe i Alstadena. Och han öjsene fick jag prata med han läser brev, ja. Och så är det alldeles. Och nu får jag ta så vi hämtar vannen, ja. Och medan är bygge så märker det att en kvinna kommer attanfra, lägger händerna i herarna och sen det bara stilt. Det märker det att det är en kvinna och enkan
Det var en enge som menn ikke hadde vanlige. Og det er så liv og så ikke at disse kvinnerne, og hun sier, du må komme inn og vise meg om min kammer, jeg har samtale med meg. Alt dette er høyre med året til. Og nå tar jeg så at du venter med til han, sier, nå blir det sånn jeg forstår det, sier, nå er de pura brøtt. Det han opplever næka, som bare Herren kan gjøre til verløyke, en tøymeter hva det var til vartid, det var ikke kjørt ordentlig. Og så sier han til jeg for høyme ut det, så velkomna av vise meg etter. Og så vet ikke han. Han nevnte jo nå vel 8. til øyne for 8. januar, og det var nettopp den dagen, og jeg var vidt seg, 8. januar. Og vi vidt seg han 8. februar, og 8. mars, og da var han også med inne til konen arbeidet ute og var ute til arbeid som dagen, og han var sjukker. Og så kom jeg etter 8. april. Nå konen inne. Og han tar var han blev så mye veiker at han tok seg med til vidtjene. Og jeg sier til vi henne, jeg tror ikke på akkurat, men jeg halte til rettere at han bjør meg å være velkomna vidtjes til han la landsjukkost. At du kan bare se det vi igjen, og jeg skal ikke strønne meg på. Hvis du er hørst her oppe, ur kammeren og ute gangen her som er stod. Så heter det ordentlig tentruyter. Han røpte av meg og ber meg komme inn og sier meg til han funnet en vin. Og det var det. Så fer jeg inn og letter meg frem av sånnkjene her og prater vi igjen og jeg sitter vi igjen, ta opp det på en av veien, at han funnet den beste vinen man kan finne. Og det var han som vidt av lyset om her. Han råknet seg. Er det sant? Jo. Og her kunne vi konstatere fakta, altså. Bare två. Det akkurat det. Og hatt det her tjattnan i Ødlån. Ja, det må være tjattnan. Hatt tjattnan. Ja. Tui, altså, det som så eisen høyrer til holdetjåkene. Ja. Det kan jo eisen være videtjåkene. Ja. Og vi har en øyelig tendens til som mennesker, tryggvande mennesker, at teka og omforma andalige sannleggar iver og i neka som vite kan gåtteka. Og sjálvande tåsar Bibelen eisne om Kolosserbrevet til dem, om å hava fotla vitsvisse. Det ikke det som jeg husker om. Men det gamla holdet, som i verleggan krossfest, slipper at liksom omforma disse sannleggene, ta det ikke lov i. Ja, du vil lese det vi trygg fætavit, ja. Og vi trygg færd enn å vite, og du opplever noe som er pura og møvelig som menneskene finner på. Akkurat. Du opplever en pulserende lov rundt om til menneskene som er sjuk. Ikke alt dødjende sjuk, men det er sjuk. Det tarver verlig at ha samfunnet, vi herren. Ja. Og bare man venter atter til et her, og hokser om hver var visken her. Var det til? Nei, jeg var ikke visst. Jeg var bare nesten avskåret til hva Herren gjør det. Vi nærver av øtlendes nere likamon som kom inn i vinterne her. Ja, det jeg har alltid sagt at jeg tar en av fire til å si om nøyegaver, tror jeg finner en spurning fra en om nøyegaver. Ja. Og jeg har alltid enda vi å si også med at ta ui hetta andalia släpper fram att vara virksamt ui okkara likam i okkara løyve, ja. Ta det Jesus sjálfur som virksamra gjørende, ja. Ja. Det. Ja. Du kan strujas og strevas via kopiera näka, men det blir ångat løyv. Du kan minna det jo slik som jeg har fortalt nu, og hatta meg færre gjøre at det blir slett tid. Du kan ikke gjøre det. Det er han som et løyv som gjevet der til ta og i to og i tilstande som Sankre sier, sjálfur og et anki.
och stöven och köpt för det här till röjar av era brukter här till bruk för det med. Alltså ja. Jag också om att det året har Jesus säger vi lärsvanna här i hans fyrstan att tisla göra större ting än hese, större verk än hese, ja. Ja, du kan helt ha mått vi. Det är helt faktiskt han inte vi heter här. Ja. Att det är alltid större det som kommer från honom. Va? Ja. Att det vet är virksom och vi honom. Det som så händer. Det är inte kopi, men det är alltid större. Alltså, att alltså han är ju oändlig, ja. Vi kommer omgående att kappast vid han, att göra större ting och verk än han. Men till större och imon till allt och ägna. Jag tror det är ett under att han kan bruka ett likam som ockara till att främja sin vilja gör vi människor. Ja. Det måste vara. Det är det. Jag kommer också om att det här verset här i 2 kapitel långt framme. Och han kommer faktiskt in till samma här i Rombrand 8. Han sier vi kan tacka fra vers 9 at ta tid ikke uiholdt noen, men i andan noen så satt som andegods bor uitikken. Og så sier han i vers 20 at nu Kristus uitikken, så vust lika med det, det synden. Men anden lov, det rattvisen. Og så konkluderer han i vers 11, at bor nu ande hansara, som reiste opp Jesus fra henne og deg uitikken, så skal han, som reiste opp Kristus fra henne og deg, gjøre eisne deilige likamtikkere livande vi andasøgnen som uitikken bor. Og her hokser han ikke om opprestene fra at han deg. Her hokser han om at dette her likame som vær helt under syndene, men som vi Jesu fullgjørte verset enderløst faktisk. Men dette her kommer ikke arve, holdt opp lov, kommer ikke arve gos rydtje, men dette er deilig likame. Det har vært gjørst livande på den måten at han viskar ui okken, akkurat som du har fortalt for okken nu. Og han sier så i 12. verset, at så standa vi ta brøver ikke skuld til holde, så vi skulle liva etter holde noen. Så i livet etter holde noen skulle dodja, men tid vi andan noen deia gjer likamse skulle tid liva, så många som har leit av andagos, hes jo badgos. Og hatt 13. verset her, som var eksle fyrir okken, til livet etter holde noen skulle dodja, det bare så lesen til at ta og vidt leta okkara egna, holsliga naturer släppa a roa, alltså faktiskt leta at han stora badjan som mynten eisner roa i lilla badjanna. Ja, men urslite deie. Men ta og vid livet til han nudja luiv, ja. Ta avvakstren og alt det, ta det luiv. Og det bare her som luivet kommer fra. Men ta jeg hatt henter, så føler man det ikke at nå gjør det noe størst. Nå gjør herre noe størst, som vi er. Det fører inn i dette likamet, inn i andan og i likamen. Det ser man som anden ser mest det av. Det er en mjukløyken, altså. Jeg har en av Horsten sagt at han mest mjukke personerna gjør det nu godnøylig anden som rojokken, altså. Han teker dette her deilige lika med viskar rojtøy, og akkurat så som til å lese her, jeg har alltid hette holdt en og standande. Ta i til henter at ante godt som bor i okken og som røste opp Jesus fra en deg skal øysene gjøre deilige lika om tikkere livet ved andre søgnen som øytekken bor. Altså, at det er en fantastisk åpenbering av en vereløyka som Herren kan gjøre utan att du endelig huxar om att nu gör han det. Akkurat, ja. Skjønner du? Akkurat, ja. Nei, du er i prosessen, skjønner du? Ja. Du selv og løyve, og i løyven. Ja, og man kjemper at til han verlag, som man tåser om å se versen som han har lagt til reier. Ja, akkurat. Som vi tar liv i, ja. Og akkurat hatt det ser mest, vet du, at vi fullkomne i bostad om, ja, men
det är inte mitt verk. Oj. Det är hans verk, det är hans avväxter. Och att det är så mycket likam som vi brukt till det. Det känns som en siktning. Ja. Inte som en stoltleidje, eller näka som helst, men som en siktning, som en sån djup innerlig siktning. Jeg heier ta Jon april måned, ja, så ble det så veldig godt vever, så jeg maler en hus 8 i maj måned, etter samme år. Og så fer hesen med åren, heim til herren, ja. Han fer bort til likan, heim til herren, og jeg ringer så til kona, og lykke som, for at jeg viser samkjensel og alt det til, og var øyelig takksom, men sier han ikke, og jeg takker herren for det, at hun ikke ber med tala, av grøven i et loksvart. Og så tenkte jeg, nå har du gjort høyt, og så innenfor jeg hatt det, ikke? Men jeg ser at tenkte, nå har du gjort det høyt. Det er skarpt. Jeg sa det, det er smått, da. Jeg glemt at til han, ja. Og jeg gjør det så et arbeid livet. Det minnes han dagen rotta jeg av. Det var mye det. Tulle markene, når jeg fylte en der nere. Jeg har en sånn, nok så større en kassabil, som kartet alt og rotta jeg av, og det som vi har gjort arbeid for våre borster, og bant postret, jeg minnes det. Men han binte postret. Nu kommer det till. Det som han fyllde gravart han dig. Han säger att du ska färra av fylltja och du ska se några år i kyrkan här. Bara. Och det ska vara så. Och det var så stärkt att jag måste färra in och ta här i färd från ett eller annat så. Och färra in och ringte till prästen som hejade till prästen alltid. Och hese präst säger, det var gammal nu. Det är ofta prästar som rökta så ett fältja. För att få vita vad det hänt. Men hon säger, över inte han som jag vill göra för henne. Men det var en annan. Och du ska bara ringa till han. Och så färdig jag var, så bände postjäftor och färdig till hus, sätter bilen och lät mig ut och det var bara att stå skapra intill han. Hvis jag var försöjning så klarar jag inte att komma till göra för henne. Så jag måste komma till handturen. Och skundade jag mer. Men så var det lite dral här till att färga med sin son. Och så ringde jag till hända prästen och han svärade inte. Och så ringde jag efter han svärade inte. Och 3 för nu svärar han. Och så säger jag till han som är vil. Så säger han, ja, det är gammal och säger han. Så ska bara stanna här och kanske åren vi tittnar in i kyrkskipet och så skulle vi avtala det. Och så säger det, så tackar jag bara för det. Men så säger han, har du sagt att vi konan, så då? Jag säger nej, jag har inte funnit på det. För när jag finns löjvet, tror jag att så är det bara blivit. Så jag har inte tagit att ringa till konan och i samband med detta som nu snackar vi till om, men nu snackar vi himprösten som och så ringer till konan. Det är otroligt alltså. Mm. Och hon säger bara detta att hon är inte väldigt utsatt med fyrtan. Det var inte allt så nämnt, säger hon. Det är alltid kipa. Jag kom in i mitten och hon visste inte hur hon skulle bära sig av. Men hon är yngsta, säger att det gör det då. Och så säger hon, alltså, är det möjligt, säger hon. Jag säger, ja, alltså, blöjare folk kan vi snacka vi igen. En bajrisprästen, en annan var konfolk och han var manfolk. Det må jag säga. Det har finns en standande mottag. Så det är inte kommet från människan. Det är inte kommet från mig här. Yngste slätt att göra det. Det är samma slätt som förran för det. Och själv är inte för det. Det är bara han som kan göra det att detta fäller in i ordentligt gott. Ja.
och hon är så omättlig glad. Och så färjas det och kom här och näck folk och öliga gott väver, sommarväver, ordentlig majmana. Och det var smäckfullt av folk, alltså. Det är beskrivet, tag oss läsa detta brev. Vi fortalte om mammorna och pappan och allt det där, och sätta i formen sig upp i köknen. Och så vet han när och hur ser han i arbetet. Och nu är vi här i det och det är helt ären det här jag fått. Ja, det är trygg. Särskilt att han öjne som var gifter in i familjen. Han kom och tog tvårs om mig. Han säger att det är aldrig och i löven hon upplever sig. Det ska kunna vara så gott, säger han. Alltså det är bara en... Alltså, det är löv i dig, kan man säga. ja, det är virkelig att det är. Så. Ja. Och så kostar binder samman, alltså. Att kostar är ju åt det, så. Det är det som är... Och ta för point i hjärtat, och anten han vet vad det är gott till, och vad det inte är gott. Det är akkurat det. Ta vi vid i andan. Ja. Ta vid upphävja och lost från ödlund Ja. människaskapta som vid halta här så stor antydninga. Och ta så alltid inte släpper att det här var sia. Ja. Det är otroligt som ta också att du släcks omtatt. Du ska alltid se också om det. Du har ständigt skuld till det. Du prövar jag också om det. Att Det är ganska den viktigaste sujan vi är förstanda vad halt det är. ja. Så då vi tar som halt så tar vi ofta om det känsliga eller dräckaroj eller röjning eller vad det ska vara och så vart det. Penningagent och allt det. Men och så kan gott själv vi halt och kan vara nökel vi klarar oss så nökelunda att den här imskötsen här så är inte halslig. Men ta vi min äkna fyrstillningar av kvart och kristelikam så det släpper att dominera. Så släpper hos ant inte fram äta på handamattarna. Och tog mat faktiskt dig till. Det var dig iver mitt äkna, alltså, min äkna troan här. Jag ofta la mest till tydliga ävner, alltså de ävner har en jävet här till att reagera på att han som är fortälja. Och kommer vi här som versen akkurat Rambran 8. Alltså, ta för allt dina synja och i mer. På en av vägen, alltså. Också där till, så gott är det. Ja. Men det här är inte som anden geras. Det är... Och så atter hinvägen, han personer som säger det av vimme. Ja, han kom in till lakken i kjær, han har vært gjerne for Klaksvik og... Men kan också om tandpersonen som säger mer, alltså han kände så väl den här mannen och tar så gåva viner och spurte om jag skulle för avitsa. Så alltså inte ändå själv han var att han som skulle göra det. Ja. Att tar man färre en sorja avhytan från en person som inte helt ser själv vad han kunde. Så han kan det inte, så han inte något kan. Men värderar att kanske han kan det, eller kanske kanske han var det. Ja. Jag saknar så öde när kvätta och i min egna liv att allt fer och i antans lostlås. Antans. Du Jesus säger ju till att titta har utvalt mig, jag har utvalt tecken. Jag har sett till att vi skulle färre ut och bli avväxt. Avväxt så tycker jag det ska vara vi. Så färgen kan geva det kan allt som du ber om. Alltså, jag har alltid att ber och avväxt. Alltså, du ser att jag ber och avväxt. Du ser att jag vågar blåna och ber. Och du ser att alla ställen i naturerna. Det är blåmar. Och vi tar åkra blomstringstøy medan vi är här. Ja. Och aldrig kan inte avgöra. Om du är onkel eller gammal. Etla mittemellan. Etla mittemellan. Här är Anjo Måns gode. Han brukar bära det här att som vi börjar vi. Ja, hvis vi lät oss mynta mer och mer
så var det ganska en större avväxt som kommer som löjve för oss det. Och till det att drejer sig om. Till akkurat det. Jag har ett vers här som är jag huxar om just när samband och nämnde det bara inte vi får i luften här. Och det var det här jag så är Uranbraunon till i öronverset, öron kapitel det sista verset här. Här säger Paulus att nej han är jöte som ta i London och omkjöringen omkjöring hjärtans och i andanon. Ikke bokstaven. Sluker hever råsut ikke fra menneskjon, men fra gode. Men det er omkjøringen som man tåsar om her. Ja. Og det vidar vi sjåvande. Det er en omkjøring som gjort en affær for alle. Men det er så huks om at det er bare løyve som bor inne i her. Og det var tanken som faktisk kom til meg før i det. Og jeg vidar kom her. Og faktisk har samband viser som hendelser som jeg nevnte i Johanna, hver reaksjoner som jeg var. Så han liksom sa i firma at dette her dyrer bare løyve til å bor innast i munnen mennesker, og i andan som er, bor dette her åndfot av løyve, ja. Og til han vil slippe ut. Men til han møter ofte motstøve. Tog at mitt ekna er så harsht. Og tog liksom sa at her firma, det er akkurat som om at han det her omkjøring hjertet begynner å vekse til at det da. Jeg hadde Jesus sier det mer av vidt, han har fått at fått den fremme, ja. At jeg vet er her å gjøre den enda, og alt er rent, alt likam tjokken er rent, men føttene som har kontakt vi hentan heim, det er dolkast da, og det kommer belegninger også. Og ta vita vi hvordan det vi føler okkur skiten av, kanskje føler at det er flere ideer som det var i brus eller et eller annet. Så mangler vi denne fruskleikene. Og til den fruskleikene som ofta sakne, til meg selv, til at være mer på tannmaten, være sammen, altså oppmerksammer og følsammer, i for tog som vil slippe ut. Ja, det var en sangren. Ta jeg lært mot ekna fære. Ja. Frøyer var det. Ja. Og med løyta Jesus bære. Frøyer var det. Halleluja, halleluja. Jesus frelste meg. Halleluja, halleluja. Frøyer er det. Ja, akkurat. Det er akkurat det. Og så er det som du har vært vi nå her. Og først et band som band med. Nu är lost. Ja, nu är lost. Syster Karlöki och vann med gammal glädje, fri och tröst. Alltså det är otroligt att han räkar bort in i här. Ja. Och vi kör bär i tingene, akkurat så som vi gärna vill ta som alltid om andan. Dessa motsättningarna och akkurat löjve så. Ja. Som alla tøyna som alla tøyna, ja. Vi släpper inte undan här när spänningsfälten och sånt som är här att göra ja. Och men till människan när vi slår vara här. Så det här vi bör avväxta. Men jag också ett år att säga till nästa samma samband här och det är här Andra Korint kapitel 2, nej 3. Då säger han där man säger och Herren är anden. Och här som ande Herrens är frälse. Og så sier han, men alt vid som vi omkom for anleten avspekla dård herrens, vera ombrøyt, til som moment fra dård til dård som fra herren og i anten. Og her huks at det her, han har tås om her, at det sløre som ligger etter iver gjøtene, og det nesten som om at ta i vidt faktisk velja holde fram om, at ta hala vidt, at det her sløre fyrir etter, i stedet for å være fri og åpen i for herren, og herfra avspekler seg dårtene som han har, og selv være brøyt ombrøyt. Det var først med også om Stefanus og Paulus. Altså Saul og Tarsus, Arnan kom ut av Paulus. Ja. Da han den oppvarsjoja for han tømte han, og så slår ned han. Da legger klærne til han ved føttene til Saul og Tarsus. Han upplever det här fantastiska änkan av Kristus. Fär och lämmas. Till han ser han. Han ständer där. Nu så inte människa som stannar vid halvgrant.
Och allt det här höjre som är övrigt, men han ser det inte. Han är blind av tog som han ser. Hur rävligt hållt det är. Hur längtar för vinerna. Men att han för här har god en plan. Jag lät han skriva till han som vet all det. Ja. Vad helt då? Ja, fantastiskt. Alltså att han för mitt och jättelne som rör sig någon. Så heter han av vet till Damaskus. Och tror han inte sagt att det är en frost det, ja. Ta ja, ta var en annan säg att ta är man nästan vittläser alltså. Och det efter att det för köva till som innanför är gott som vill släppa att oja likam. Inte oja det men att det är så en och resten av livet. Fick han det igen fick det. Saul kvist så var med. Han fick böna vid han var åkt vid till följsene som han sökte. Ja. Otroligt alltså att det störst. Helt öjla störst och för han blev det så öjla markant och öjla störst tror jag att han var färden så öjla längt han ena vägen och han var så själv så öjla bonten under den slören som han hade tagit om här men till alla för egen honom och tror ständigt om att ta han blev döpt att ta fotlig en så skål från egen hans ja. Och men till det ska vara lite till för att göra kom blind. Och jag minns det var en händning kvar konan hej Louis hej det är nog snägt var sedan han är gamla rast kost halt också button jock som är i skåpen och tar var slått att havnar. Och hon lägger mest så rejält mjörst. Hon kör så öl mjörst hon ser akkurat att köra. Men lägg samtidigt mest till det hela natten för han blir bara större och större, ja. Och mjörst blev bara vi lycka till hon kom hem. Men ta upp det igen till att var dögga roten. Det var alltså inte mjörst, ja. Så jag har så utläst fra tog att dögg av brillen det är inte helt sikkert att det betyder att det mjörst i alla världen, ja. Så vi blir blinda alltså ta en några lycka för egen chock och ta kan gott bara vara dög ändå. Så blir vi blinda. Och det bära Guds ande, hans friskleide som kan halta okkon suttjande och livande och vara frisk. Och det är en glädje, det är en siktning, det är inte något som man kan rosa sig av, men vi får ros fra god och fyrda, det är det som Paulus säger. Ja. Han säger så här, vi kommer nog mot ändan nu, alltså. Det är när 5 minuter rätt. Han säger här i Rambrand 8 att 14 vers. Så många som vill ha löjt av andra gods, här ser ju bøttengods. Det finner jo ikke traltans anta, så det atter skulle du attast. Det var jo ikke njøs, ne? Atter om atter, ja. Nå, det finner anta sånne rattarins. Og i hånden råpa vi appa fægir. Anten sjálvor vittnar vi anta okkara vid bøttengods. Så vi bøtten, vi arvingar. Vi arvingar gods, og samarvingar kryssar. Så satt som vi loja vi honom. Ja, vid øysten skulle være dørmet i honom. Tøy råkne løyengarna i tøyene som nu ikke av tøya. Men det dørtene skal være åpenbæra av okkom. Skapningen tror stundar jo at åpenbæren godsbaden. Og skapningen var lagt under farfagn. Ikke vi vilja søgnen, men for hans skål som leien under henne. Og i vevn om at skapningen vi skal være løst og salta med for gangseløykans til dørtar fralse godsbaden. Vi vet jo at skapningen til saman soffar og hever verst løyka til nå. Ikke verst han. Øysene vi sjálv som har fromgrør antans. Øysene vi soffar i okken sjálvun og stund etter sånne ratten hon. Enterløysing likans okkara. Så i vevnen var vi frelst, men vevn som saster andre vevn. Det som man sier, hvordan kan han øysene vevna til? Men vevna vi til som vi ikke sutja, så boja vi tålen etter tog. Og så kommer anden våglag okkar. Ja. Men her er jo det jo fantastiska, at her
endeløsning likamsokkara. Ja. At hette her, at det skatte som vi tar, og som leir uilat noen her, at det leir uilat, det verer omskift vi et dårlig likama, lukt hansara. Og ta det jo fullkommen. Ta altså, Ja. hansara lov og fyller okkon fullt og helt. Det er ikke band som hindrar eller forar eller helder atter. Og ta kunne vi så bara nästan bara drömma om, men vi känner lov från honom innan vi okkon vi hela andan. Det känner vi. Han sitter så verkar så i hans ändan och där så kommer oss anten verkligen okkara till hjälpar. Ja. Så vi vet inte vad vi skulle be om så be jag det vara. Inte här är det han som ber. Nej, anten själv ber för jag men så får ni inte kunna sägas. Och han är den säkra görsten och vet för så han antan ser. Det att det vilja gott spira han fyra inom hejlo. Och vi vet att samverkat han till goa som älskar gott. Tajm och ett röje hansara är det kallt. Ja, man har säkert att till och just och vakna glädjast. Ja. Och fäktnast. Ja. Och i åpenbäring då där hansara. Ja. Hon är nu. Hon är nu. Ja. Hon är nu. Ja. Hon är rockare. Hon är rockare. Ja. Ja. Ja, kan du be för vi har kommit. Ja, det tack för det att vi tar kunna sitta ända till man här samman. Och också om det och samtala om det. Och något det som det ber vissar in i okra liv. Att vi inte känner vi lika någon av någon vajklök att det vi det upp till det. Då är allt kviller så väl. Och det är nog fullkomna röje. Det som inte är än, det för att vara. Och vi lever trygg, det vill säga att det är värdelös. Långt och här och nu. Om en hetta, gånget och gruntar, Herre. Tack för det och tack för detta. Ontefotla verk som du har färdig att fullföra. Ösning och okkom som sitter här. Tack för det. Och tack för det som att han för kulisserna här arbetar alla tøyina. Vi har bröjt ontefotla evangeliet ut till människor. Signat hej, Anja som sitter här. Föräldrar hennara och botjarna. Allt det som är knutt till detta verk. Det jag vet i tog hand och tacka för att vi släpper vara vi. Och i Jesu namn, amen. Amen. Så var hesenparsten av hjärtamal kommande att ända. Och vi får att tacka för okkon. Anja Hansen som tar sig av det tekniska. Och Ronny Petersson som tar sig av det ljøtekniska. Og så det Paul Ferre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesper. Og la meg enda for nevne til at pastor og hjertemål som her var vært, der jeg suttja av YouTube-kanalen som heter Iktos Sjønvarsp. Og her kommer hesen pastoren eisene, og hesen pastoren kommer eisene ved å sende av Kristelig Kringvarsp. Enda for, tusen takk for Jesper.